cigarett. Ja. Ska jag en cigarett? Där borta vid bilen har jag lagt min far. En anonym urna är allt som finns kvar av den som förstod mig när jag var till besvär. Men trots all den kärlek var jag ej där. Jag önskar jag stannat, jag skulle blivit kvar. Den sista stunden, det borde varit jag och min far. Han lärde mig växter och dess namn på latin. Om fideikommiss, om bourgeoisie. Men följde mig gärna in i glamrockens land. Tog del av min kunskap om engelska band.